Ja, då vi hälsar på en släkting här bara och ser vi dagspill här på muggen och fått en fin mugg och dricker kaffe med dagspill på här i Överdalen. Så att det passar bara jag som bor på filmmuseet här med de har dagspill och så ju. Ha det bäst, hej! Det har varit klockan 19 och ja, över 7:30 på kvällen nu då. Så att jag har varit och hälsat på en släkting. Fått lite kaffe så har vi suttit och pratat och trevligt sådär. Och så att det var roligt. Nämligen ingen namn, men det var trevligt att komma och se på lite grann och sådär. Så att det är som vi ska ta en liten tur till innan jag åker hem sådär. Så att jag, där nere är det mycket fåglar som kvittrar och sådär där nere. Där. Att det är sen. Men jag är lite. Jag ska åka där bort över tänkte jag för att se om jag hittar några fåglar. Så hej så, hej så länge. Här var trevligt. Här var trevligt ställe att stanna till vid solen här. Jag kvittade fint också. Jag är så här lite gärna bara. Skulle bara släppa förbi en bil. Ja, kom igen till här visst. Här nu då. Har bilarna passerat här. Kan ni höra fåglarna här? Kommer fler bilar tydligen. Alla vill åka här just nu. Hokus pokus. Ja nu då ska vi se om det. Ah, här kommer en bil. Och flaggorna var ju så fint i vinden. Trevligt att träffa en annan. Och vi pratade så. Hade ett intressant samtal sen om lite allt möjligt. Och så där var trevligt. Så skönt med solskenet här och så. Vi träffade. Ja, när jag var så fast så träffade jag tre handlar till och med. Så pratade vi. Så först en och så kom det två till då. Sen får de två andra vidare och så pratar jag lite till med en till. Då är den första där så att. Det är skönt att komma ut lite grann så där man träffar lite andra och så där också då. Så att det. Ja, det är en takt som låter långt borta där någonstans. Åt det hållet verkar som. Det var skönt så här bara lyssna till tystarna så här. Det är otroligt inte vad ljudet från bildäck på marken kan låta mycket egentligen. Det låter mer än man tror även om det är gummidäck så det blir sånt där väsande ljud. Så det är ganska otroligt vad det kan låta mycket. Det, men sånt, så är det ju. Så att det. Vi ska ta fara vidare en vända till det. Det var så skönt att bara komma ut och passa på att ta en liten tur till innan dags. Så, hem och säga tjå hej till John Blund. Så småningom i alla fall då. Ska ringa upp en släkting sen när han kommer hem tänkte de. Så att ha det bäst. Solen skiner så fint. Lite svalt i luften. Nu är det väl svalare ute va? Det är sådär i alla fall. Där för 7-8 grader kanske. Han som har byggt en turpyramid här kanske. Kanske betyder tur i den där. Jag vet. Fint med sol. Ska ta åka vidare. Hej.